Den här kön, den börjar bakom mig. Jaha. Det blir 50 kronor. Nej, det blir 35 kronor. Den här gäller bara om du köper två buketter. Ja, men lilla gumman, nu ska jag bara ha en bukett. Och hälften av 70, det är som vitt jag vet fortfarande bara 35. En bukett kostar 50 kronor. Två buketter kostar 70 kronor tillsammans med din kupong. Men det stämmer ju inte. Det är rena vansinnet. Jag kommer anmäla er för konsumentombudsmannen. Finns det någon chef här? Nej, hon är på lunch. Lunch? Lära sig räkna borde vara ett bättre mål. Men han är inte klok. Det är förbjudet att köra bil i det här området. Men du kanske inte kan läsa svenska skyltar du. Är du blind kanske? Är det jag som kör? Hej, trevligt att träffas. Patrik heter jag. Du får heta Musse Pig om du vill. Men om du tänker backa då måste du ju svänga vrida. Svänga åt motsatta hållet och titta i backspeglarna. Trevlig här i Patrik. Vad säger de? Ingen aning. Det är persiska.